وفيا بعهده منجزا وعده مجاهدا في سبيل الله. هذا هو المسلم وهذا هو المؤمن، وهذه هي الشخصية الإسلامية التي يكونها الإسلام ويجعل الإنسان بها خير بني الإنسان. وقد وصف الله سبحانه وتعالى هذه الشخصية في القرآن الكريم بالعديد من الآيات، حين وصف صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحين وصف المؤمنين، وحين وصف عباد الرحمن، وحين وصف المجاهدين. قال الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. وقال: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقال: لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم مفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وقال: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين. استغفر الله العظيم. Lov och pris tillkommer Allah, världarnas Herre, den nådrike, den barmhärtige. Vi skänker frid över vår kära profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ärade systrar, kära bröder. Khutba idag är lite mycket intellektuellt och mycket koncentrerat. Det var jättemycket på arabiska, men jag ska göra mitt bästa, inshallah, för att förklara det som jag sa på arabiska, fast att det inte är lätt. Har någon av er fråga kan man fråga mig sen. Islam har behandlat människan som helhet för att skapa av människan en speciell personlighet. Den här personligheten skiljer den här människan från andra människor. Så först behandlade islam människan med aqida. Aqida, det är tron, det är livsåskådning. Det är grunden. Det är grunden för alla tankar som en muslim har. Så när vi bygger ett hus bygger vi först grunden. För vi vet om grunden är stark, allt som vi bygger ovanpå är lika stark. Och på så sätt, när vi bygger den här aqida, varenda tanke som man får, först kommer man och examinera och går ifrån den aqida man har när man gör en bedömning på varenda tanke man råkar för under livet. Och på så sätt kan människan veta att den här tanken stämmer med min aqida och den här tanken avviker från min aqida. Så han har en klar syn genom livet han går. Och på så sätt han kan justera
sitt psyke. För den islamiska personlighet är byggd av två saker. Den ena är aqliya. Aqliya var intellekt. Hur man bedömer tankar, koncept. Och sen har vi nafsiya. Nafsiya, det är det som drar oss åt något håll. Våra drifter. Vi människor har behov. Vi har organiska behov. Eller grundläggande behov. Och vi har våra instinkter. Och de här två driver människan för att tillfredsställa dem på något sätt. De här alltså grundbehoven och instinkten, det är som de söker bara tillfredsställande. Det spelar ingen roll på vilket sätt. Men det aqliya, det är intellekt som styr oss på vilket sätt vi tillfredsställer våra behov. Om vi tillfredsställer dem enligt vad Allah subhanahu wa ta'ala visade oss, då har vi gjort rätt och då får vi hasanat. Och det här heter khair. Och om vi tillfredsställer dem på ett sätt som är avvikande från den raka vägen, det betyder att vi gör synder och då får vi sayiat. Och på så sätt islam erkände. Islam inte som andra livsåskådningar som säger att alla drifter är äckliga. Nej, det stämmer inte. De här drifter finns i varenda människa och några av dem finns i varenda djur också. Men det sättet du tillfredsställer dem som gör dem antingen för gott eller för ont. Så därför, kära bröder, islam har skapat den här islamiska personlighet av två komponenter. Det är aqliya, intellekt, och det är nafsiya. Och när man utbildar sig och lär sig mer om från det islamiska kunskap, då växer aqliya. Och då har man mer kunskap, då kan man göra bättre bedömningar. Och samma sak, nafsiya. Hur ska jag göra att min nafsiya också blir starkare? Genom att göra ta'at. Genom att göra ibadat till Allah. Genom att göra salat. Det räcker inte bara med intellekt. Utan man måste göra en balans. Det är inte bara genom böcker du kommer till Allah, närmare Allah. Nej, det är genom att du samlar mer kunskap och använder den där kunskap i det dagliga livet som du lever. Genom att göra också mycket ta'at och läsa mycket Koran. För psyke är inte lätt att styra. Man behöver hjälp av Allah för att styra den här. Och för att det är precis som du har en träd. Den här träd, om du inte varje år beskär den, kommer den att växa hur som helst. Det är samma sak med psyke. Hela tiden måste vi justera den att komma alltid på den raka vägen. Och när man har skapat den här balanserad islamisk personlighet, då bedömer man alla tankar enligt islam, enligt aqida. Och då gör man alla handlingar enligt islam också. Och då har man mycket lättare att styra sin väg. Vilken väg? Det är den vägen som du går till Allah subhanahu wa ta'ala. Det här är en process. Det här är en väg som vi måste gå. Och i vägen finns olika motgångar som vi behöver gå över. Och det behöver vi då att vi har den här starka. Varenda person, kära bröder, som tänker att justera sina tankar och sina handlingar enligt islam har en personlighet, islamisk personlighet. Men islamisk personlighet också skiljer sig från en person till annan person. Och från de muslimer och icke-muslimer. Det betyder att du kan växa. Du kan växa i din personlighet. Som jag har berättat tidigare. Och när en muslim har kämpat och justerat sin personlighet, då kommer han verkligen att vara speciell. Han är speciell med sitt utseende. Simahum fi wujuhim, man ser det i ansiktet på en muslim. Som jag tidigare har beskrivit till er när jag berättade om muslim.
För att en muslim är som en blomma. En fin blomma som ser fint ut och som doftar gott. Och om man till och med äter den så smakar den gott. Så en muslim ska vara. Hur vet du att du är ett muslim? Jag vet inte det. Jag ser bara dina handlingar. Jag ser dina ord. Jag ser din uppförande. Om du verkligen har den islamiska personligheten, då kommer du blomma. Säkert. Du kommer att blomma. Och alla kommer att se det som en blomma. Och du kommer att bära frukter. Och alla människor kommer att få nytta av de här frukter som du har. För du är muslim. Du har den bästa system som Allah har skapat. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Allah säger, ni är den bästa umma som har kommit till mänskligheten. Genom vad? Genom bara att säga jag är muslim? Nej. Genom att verkligen att islam ska vara tillämpat i dig. Att du är islam. När de frågade hur var Muhammad sallallahu alaihi wasallam uppförande, de svarade hans uppförande eller khuluq al-Quran. Han var som en Koran som går på fötterna. Det är samma sak. Om du har den islamiska aqida, då är du islam. Du själv, du islam går och pratar och ser och behandlar människor. Och Allah subhanahu wa ta'ala har beskrivit de här mu'minin, sahabat Rasulillah i Koranen. Och när han beskrev de troende med många ayat. Bland annat säger Allah när han beskriver dem. De som ångrar sig. De som tillber. De som tackar. De som går runt i världen för att se Allah mirakel. Och tacka Allah och gör zikr till Allah. De som gör ruku'. De som gör sujud. De som beordrar det goda och förbjuder det onda. Och de som hela tiden begränsar sig att inte gå över gränserna till haram. Hela tiden. De i slutet av ayat säger, ge dem bishara. Bashir al-mu'min. De här troende, ge dem en glädjebesked. Och glädjebesked är Allah förlåtelse. Jannah, det är det. De som har de här egenskaper, det är de som får den här glädjebesked. Att Allah kommer att vara nöjd med dem. Yawm al-qiyamah. Må Allah göra oss från dem. آمين اللهم يا رب العالمين اللهم يا رحمن يا رحيم يا عفو يا كريم ارحمنا وارحم والدينا وارحم المسلمين أجمعين يا رب العالمين اغفر لنا وتب علينا واجعلنا من المؤمنين اللهم اجعلنا من الصالحين اللهم اجعلنا من الصادقين اللهم اجعلنا ممن حازوا الشخصية الإسلامية اللهم اجعل عقليتنا إسلامية واجعل نفسيتنا إسلامية واجعل أعمالنا وأقوالنا تبعا لدينك يا رب العالمين يا الله يا كريم ارحم عبادك المسلمين في كل مكان اللهم فرج عن عبادك المسلمين في كل مكان اللهم ارفع غضبك ومقتك عنا اللهم فرج عن أهل سوريا اللهم فرج عن أهل فلسطين اللهم فرج عن أهل مصر وتونس وليبيا وكل بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم أطفئ نار الحرب في سوريا اللهم احقن دماء المسلمين في سوريا وبلاد الشام والعراق يا رب العالمين يا الله يا الله إليك لجأنا وما لنا ملجأ سواك فاقبلنا في عبيدك اللهم في هذه الساعة المباركة من يوم الجمعة اغفر لنا كما ولدتنا أمهاتنا اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد اللهم اغسلنا كما يغسل الثوب الأبيض من الدنس اللهم أخرجنا من هذا المسجد مغفورا لنا ذنوبنا ومعفوا عنا سيئاتنا يا أرحم الراحمين يا رحمن يا كريم يا كريم يا كريم دققنا عليك الباب يا الله يا الله دققنا عليك الباب فافتح لنا باب المغفرة يا الله افتح لنا باب العتق من النار يا الله افتح لنا باب الجنة يا أرحم الراحمين آمين آمين عباد الله اتقوا الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون